できてで、たらん방아방아야브라워딜야보방아방아아주좋지방아방아된다방아Luftjobba lite. Panga. Panga den. Nej, inte det. Panga. Ja, riktigt. En till. Panga. Ja, jag tar den. Panga. Panga. Ta den. Ja, du är duktig. Ta den, panga.Det var en annan. Ta den. Panga. Ja, det är duktig. Ja, vad bra. Panga. Ja, det är snabbt. Panga. Ja, panga.Ja, duktig! Ja, det är duktig som försöker. Ta den, panga! Panga! Ja, det är duktig! Panga! Kom, panga!Ja, ta den då. Panga. Panga. Ja, du är duktig. Prova igen. Gå, panga. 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 Ursäkta. Panga. Ja, bra. Panga den då. Panga. Du är duktig. Ja, panga. Panga. Bra! Om du kan, ta den. Ja. Panga. Ja, bra. Du är duktig ändå. Ja, panga. Han är duktig. Han är sega. Ja. Han är duktig. Ja, ta den här.